Hej och välkomna till Campuspodden Varberg med mig Felicia. Och med mig Michaela. Och i den här podden kommer ni få veta mer om Campus Varbergs utbildningsutbud och om hur det är att vara student i Varberg. Du kommer få ta del av nyttig information som kan hjälpa dig med dina framtida studier. Och med hjälp av fantastiska gäster kommer vi få veta mer om specifika utbildningar. Ja, men så är det verkligen. Och Campus Varberg ligger ett stenkast från havet och med gångavstånd till tågstation som snabbt tar dig både norrut mot Göteborg och söderut mot Halmstad. Här erbjuds efterfrågade utbildningar och Campus har både egna yrkeshögskoleutbildningar och samverkar med ett flertalet andra högskolor, universitet och yrkeshögskolor som väljer att förlägga sina utbildningar i just Varberg. Till exempel kan du läsa event management som vi gör, Mickan, och det gör vi i Varberg, men vi får en examen från högskolan i Borås. Precis, och nu hoppas vi att ni som lyssnar är lite mer kloka på vad den här podden kommer att handla om, så att jag tycker att vi ska dra igång. Vi drar igång avsnitt 10. Äntligen är det fredag och fredagsstämningen infinner sig något ofantligt nu när vi får spela in podd ihop, eller hur? Ja, men absolut. Och vi har ju faktiskt fick varsin bulle här nu. Alltså det var det bästa som har hänt hela den här veckan. Ja, shout out till bageriet som ligger precis jämte Campus Varberg här. Ja, och shout out till vår fantastiska Ida som levererade bullar till oss. Ja, en väldigt fin kollega. Ja. Mm. Hur mår du idag, Mickan? Jag mår bra. Du och jag är inne i tentaperioder. Vi har precis lämnat in en hemtenta och har en ny tenta på måndag. Så det är fullt upp. Men det är kul. Precis, jag kanske ska göra om min fråga. Hur mår ditt knä, Mikael? Det mår mindre bra. Senast vi spelade in så skulle ju vi båda åka på skidsemester. Och det gick inte bra. Du åkte ju till skidsemestern. Ja. Och jag åkte 2,5 dag i backen, ja. Och sen störtade jag och skadade knät. Och det tråkiga är, jag är ju ingen skidåkare. Jag har liksom aldrig riktigt upplevt en skidsemester liksom. Och jag kände verkligen, för jag gick i skidskola, och jag kände liksom lektion 2. Det gick så bra. Jag kände, nu har jag tekniken, och jag var kaxig, jag var nöjd. Solen sken, för det gjorde den faktiskt. Hela veckan i året. Och jag var så kaxig och jag var så glad och jag var så nöjd. Och så tog jag en sittlift upp till en topp. Och jag skickade där en Snapchat till alla mina vänner. Bara, jag är äntligen uppe på en högre topp. Alltså inklusive mig då. Inklusive dig. Och sen så typ så här. Ja, det tog ändå lite tid. Men ungefär 5 minuter efter jag hade skickat den snappen. Så låg jag ju i backen. Med... ledsna ledband i knät. Och ja. Det var skotertur ner från berget. Och ja. Så det var min skitsemester det. Ja. Ja. Attans, bättre lycka nästa gång. Ja. Ja. Och hur mår du då? Du hade ju också en skidsemester som fick ett litet tråkigt slut. Nej, men jag hann ju faktiskt hem. Jag råkade bli lite sjuk då. Ja. Men jag hann faktiskt hem. Innan jag blev sjuk. Så det var bra tajmat av min hälsa. Ja, det var det verkligen. Så jag hade en fin längdskidsemester faktiskt. Aldrig åkt på en sån typ av semester. Men det var jobbigt. Mycket träning såklart. Det är ju mycket, mycket liksom stakande med längdskidor än när man åker ut för såklart. Precis. Jag hade ju ont i mina armar. Bara så här stakade mig till liften typ. Ja, nej, men det är träningsbaserat klart. Men... Ja. Ja, jag måste ju bara säga att idag är ju julafton för mig. Som ni vet om så har jag ju ett musikintresse. Just och det. Idag så har jag släppt en singel och det är så kul. Så att idag är en bra dag för mig. Du började ju dagen med att vara med i radio och allting. Ja, men faktiskt, det var väldigt tidigt. Upp med tuppen, ja. Absolut. Så superskoj. Att jag måste ju liksom säga det för ni hör att min röst är lite extra glad idag, så är det för att lite extra stunds i hoppen när du går i hoppen i stegen. Just det, jag hoppar fram. Ja, det är jag som nej, gör. Du som hoppar på kryckan nu. Ja. Nej, så att idag är en bra dag, en bra fredag för mig och för dig med väl. Ja. Förutom knät, om vi bortser från knät. Förutom knät och förutom tentorna så är det jättebra fredag. Det kanske inte är så mycket över där, men ja.
Ja. Man måste, det är okej att inte vara okej. Ja, absolut. Men sen, jag vill också passa på att ge en shoutout till dig och mig och våra klasskompisar. Att på måndag skriver vi vår sista tenta. Just det, för att vi tar ju faktiskt examen till sommaren från event management-utbildningen här så på vi, campus. Så i onsdags lämnade vi in vår sista hemtenta och på måndag skriver vi vår sista salstenta! Ja, det är fantastiskt. Men för oss som inte ska läsa vidare. Precis, ja. Och jag är ju ganska redo på omtenta där så att jag tror att det är min näst sista tenta! Alltså, som jag har sagt till några andra, du och jag, vi har ju tagit oss igenom den här utbildningen på något sätt utan att behöva göra en enda omtenta. Och jag tänker att det skulle vara så snörpligt om det föll på sista. Men gör det så är det inte hela världen. Nej, nej. Jag, jo, det är det. Du har lite prestationsångest här borta ändå. Jag hatar ju att misslyckas. Kommer du ihåg, du och jag hade ju en lunch där jag var helt säker på att jag hade filat en tenta. Och jag tror aldrig jag varit så tyst just hela mitt liv. Just det, det var lite läskigt. Det var en ny sida av dig. Ja, jag var helt förstörd. Mm. Det var då den redovisningstentan som jag pratat om i tidigare avsnitt. Det var inget roligt. Nej, man kan välja att se misslyckad som ett ord. Eller så delar man upp det i två och säger att man är misslyckad. Har jag sett några fiffiga slides på typ sociala medier. Så du verkar inte riktigt köpa den sliden. Men, jag är ju ogift så jag är ju en miss i och för sig. Du är ju det i och för sig. Ja, herren då. Det är ju bara att kötta på. In i kaklet. Men precis. Med måtta så man mår bra samtidigt. Psykisk hälsa, våra vänner. Ja, och spring inte in i ett kakel heller. Det är ont. Det gör ont, ja. Ja, gör vad du vill. Dålig summering där. Jag är lite bitter. Ja, verkligen. Och jag måste bara tillägga på min skidsemester att jag var där med min sambo och hans föräldrar. Och de var jättesnälla. De umgicks med mig på kvällarna. Men de var ju ute och åkte skidor hela dagarna. Och kvar fick jag sitta hemma i lägenheten och titta ut på bergen och bara, nej. Det var inget roligt. Nej. Självklart, men som sagt, det kommer fler semester. Det kommer fler semester, absolut. Och här kommer till avsnitt. Ja, men precis. Det är nästan bättre. Det är nästan bättre, det är ja, lite precis. Tryggare att spela in podden och åka skidor. Precis, som lite plåster på såren så spelar vi in ett avsnitt 10 här. Och vad säger du? Ska vi glömma bort våra bekymmer för en stund och prata om vår... bekymmer, sorger och besvär. Precis, och prata om Campus Varberg. Det tycker jag absolut att vi ska göra. Vad säger du om jag säger processtekniker, Felicia? Ja, men då säger jag ny utbildning på Campus Varberg, just den. Snyggt! Tusen tack! Det är ju så. Det är ju dagens tema. Vi ska ägna det här avsnittet åt att prata om Campus Varbergs nya utbildning. Alltså den är så ny, så den är så het, så att man knappt kan ta i den för att den är så aktuell från näringslivet. Nysvetsad, nysvärvad. Jajamän, det är så rykande färskt. Precis, nu förstår ni. Ni fattar nu att det här är nytt. Till hösten så kommer Campus Varberg alltså erbjuda ännu en. Eller vi erbjuder just nu, för just nu är det ju sökningsdags så att säga. Men med start till hösten är ni yrkeshögskoleutbildningar på Campus Varberg. Alltså processtekniker, hållbar produktion. Ja, men precis. Och i och med att det är en helt ny utbildning så har ju vi inte lyckats få tag i en student som läser den på Campus Varberg. Nej. Självklart, sägs självt. Så därför kommer vi under det här avsnittet få prata med Per Wik som är utvecklingsledare. Han har varit med och tagit fram den här utbildningen. Så han ska få berätta lite mer hur den processen går till. Mm. Men sen kommer vi också prata med Johan som läste processtekniker här på Campus Varberg för... Vad kom vi fram till? 15 år sedan. Ja, men precis. Det är nämligen så att den här utbildningen har funnits i högskoleformat här på Campus Varberg innan. Men den har varit borta i några år, men nu är den tillbaka i ett nytt, fräscht format. Det är som film 2, återkomsten av processtekniker på Campus Varberg. Vill man inte missa. Nu är det nog metaforer. Johan har ju utöver den här då, högskoleutbildningen processtekniker jobbat med jobbat inom området i flera år. Så han kommer ge väldigt bra insikt i vad arbetet går ut på. Exakt, men vi vill ju rusta upp oss här nu med kunskap inför de här intervjuerna med våra två gäster. Mm. Så vi vill förklara lite för er nu vad en yrkeshögskoleutbildning är för någonting. Och det är en eftergymnasial utbildningsform. Och i de flesta av fallen är utbildningarna varvade med teori och praktik.
Utbildningens längd beror på dess innehåll och arbetsmarknadens behov. Alla utbildningar är nämligen djupt förankrade i verkligheten och framtagna i nära samspel med privata och offentliga företag och verksamheter. Du kan söka en utbildning även om du inte har full behörighet. Det görs nämligen en bedömning av varje ansökan och kanske har du erfarenheter som kan ersätta en eller flera kurser eller en utländsk examen som visar din kunskap. Tveka inte med att ansöka oavsett. Yrkeshögskola skiljer sig från högskola genom att vara i tät kontakt med representanter från arbetslivet som bidrar till utbildningarnas relevans. Stort fokus läggs även på att man ska ledas direkt ut till arbete efter sin examen. Eller varför inte innan examen? Så många läser. Det verkar ju vara många som får just arbete innan examen. Det var lite allmänt om yrkeshögskola, men jag tänker att jag ska dra lite specifikt för just processtekniker med hållbar produktion. Och det är, som Felicia har sagt, en ny yrkeshögskoleutbildning på 400 yrkeshögskolepoäng och är således 2 år lång. Yes, och de här 2 åren kommer man spendera på Campus Varberg på plats. Men utbildningen har också en satellitort, nämligen Mariestad. Och en satellitort betyder att utbildningen erbjuds digitalt med ljud och bild till en annan studieort. Och ett antal studerande kommer alltså att kunna följa utbildningen från en utbildningslokal på Yrkeshögskolan i Mariestad. Lite extra studentpoolare med andra ord. Och det finns massvis av företag i Varberg, övriga Halland, Göteborg och i området runt Mariestad som står bakom den här utbildningen som är helt ny. Målet är att du efter utbildningen ska ha breda kunskaper inom industriella processer, hållbarhet, elektrisk mätteknik, styr- och reglersystem, grundläggande kemi och IT samt kvalitets- och hållbarhetsarbete. Och vidare förmåga att underhålla och driftsätta anläggningar utifrån ett hållbart fokus, utveckla ett hållbarhetsperspektiv i livscykeln för produkter och tjänster och förbättra reglersystem genom simulering och att använda datorhjälp med mera. Wow! Wow! Och du ska bland annat efter utbildningens slut ha kompetens att utföra praktiska moment inom drift och underhåll, bidra till en hållbar produktion i en processteknisk verksamhet och definiera och fatta beslut avseende åtgärder vid driftproblem. Just det. Efter genomförd utbildning har du kunskaper, färdigheter och kompetenser som gör att du kan ta ansvar i rollen som processingenjör, processoperatör, processtekniker eller produktionstekniker. Wow. Det är alltid så många titlar som man kan bli. Och det är ja, det fina ju. Ja men precis, det är ju som att campus bara dukar upp ett långt smörgåsbord. Och så säger de, maten är klar! Till alla studenter. Det är en buffé. Ja, och det var ju väldigt mycket information om processtekniker. Men jag tycker helt enkelt att den som kommer kunna förklara det här bäst och vad det faktiskt innebär i praktiken, ja, det är ju Johan. Ja! Så jag tycker helt enkelt att vi tar och ringer Johan på en gång. Hej, det är Johan. Hej Johan, här är Mikaela och Felicia från Campuspodden som ringer och stör oss här på en fredag. Hejsan! Hejsan! Hur är läget? Jo då, det är bara bra. Det är bara bra. Vi hörde ju här att vi har ju försnackat lite och vi fick höra att du var lite upptagen med någon utbildning var det va? Ja, just nu så går vi återträning här med skiftlaget som vi gör 2 gånger per år. Ah, snyggt. Och vi har också fått veta ju, nu så är det skiftlaget här som vi antar att du är lite boss för då. För vi har fått veta att du jobbar just nu som skiftchef på Ringhals här utanför Varberg. Amen. Just nu så är jag skiftchef. Härligt. Har jobbat som ett år ungefär. Aha, då var det ganska nyligen du fick ta på dig den titeln. Ja, innan dess var jag driftstödschef på ett av de andra blocken här. Så att aha. Jag hoppat runt lite. Hoppat runt lite, ja. Och vi ringer ju dig med anledning av att vi vill ju åt din kunskap och erfarenhet av att vara processtekniker. För visst har du ändå en del att komma med när det gäller det. Absolut. Det var ju det som i den rollen som jag började min karriär på Ringhals. Men vad bra. Då har vi kommit rätt, Mikaela. Ja, skönt. Ja. Jag är rätt person. Nämligen jag som ansvarig för att slå numren när man vet aldrig vad man slår. En gång blev det fel, men det behöver vi inte säga. Nej. Men
Johan, tusen tack för att du är här. Och vi vill ju börja med en ganska enkel fråga som kanske har många svar. Eller ett ganska brett svar kanske till och med. Vad gör en processtekniker? För du har ju faktiskt en utbildning inom processteknik som var ett x antal år sedan som du tog examen ifrån. Ja, nu börjar det bli några år sedan, men 2009 var det väl som jag gick ut den utbildningen på campus där, som processtekniker. Sen började jag på Ringhals direkt efter, som processoperatör kallar vi det. Men det är ju samma sak som processtekniker. En processtekniker då, eller processoperatör hos oss i alla fall, det är ju de som är operatörernas förlängda arm ute i anläggningen, kan man säga. Man kör ju anläggningen från ett kontrollrum där det sitter ett antal operatörer som har mycket skärmar och grejer framför sig. Men för att veta exakt vad som händer ute i anläggningen då, så har man ju processoperatörer som är någon som faktiskt är ute i anläggningen och rattar ventiler och läser av mätare och provkör objekt. Och, ja, de gör väldigt mycket olika arbetsuppgifter, kan man säga, som processoperatör. Okej, har du någon liten uppradning här på vad det kan vara för typ av olika uppgifter mer än de du nämnde här nu då? Eller du det kanske fick med det mesta, kände jag nu. Det var. Du kanske fick med det mesta, kände jag nu. Nej, det är väl det som är en grej med processoperatörer, att det finns oändligt många arbetsuppgifter som man kan ställa sig på. Många arbetsuppgifter som man kanske inte gör så ofta. Det är ju väldigt mycket, många system och olika komponenter utav de här anläggningarna. Det är ju otroligt stora anläggningar. Men normalt sett så ansvarar man ju för ett område då, på anläggningen. Så man rondar och gör alla andra arbetsuppgifter som behövs. Det kanske belägga filter eller ta i drift någon systemdel eller skifta av komponenter och av- och återställningar av olika komponenter som man ska göra underhåll på. Det är en ganska stor del också. Man säkerställer att normalt allting fungerar helt enkelt, eller? Absolut. Ja. Man går och läser av mätare och har ju olika mätvärden och sånt som man ser. Alltså allting låter bra, ser okej ut och är, ja, fungerar helt enkelt ute i anläggningen. Det vill vi ju väldigt gärna att det ska göra, så vi får värme och allt sånt. Så det är jättebra att det fungerar. Det har de bra koll på. Och precis som du sa här så har ju du läst på Campus Varberg processteknikerutbildningen för, ja, det blir ungefär 15 år sedan nu då, om jag räknar snabbt i huvudet. Och då var det ju en högskoleutbildning här på campus. Men, och nu har vi ju äran att få tillbaka en utbildning inom processteknik. Vi har inte haft det på ett tag. Nej. Och nu är det ju en yrkeshögskoleutbildning som kommer bli till hösten processtekniker då. Och det tycker vi är superkul och jättevärdefullt att få ha med dig här som kan ge lite anknytning till verkligheten. Och nu har vi fått en liten bild av vad en processtekniker gör. Men om någon sitter här ute nu och lyssnar på den här podden, hur skulle du förklara en normal arbetsdag som processtekniker? Vi har, man kan väl säga att det är två olika scenarier för en del. Antingen så är det normal lugndrift som det är största delen av året, eller så har vi revision då, som man har en gång per år, en månad ungefär. Men en normal arbetsdag när det är lugndrift, då kommer man till jobbet och så lämnar man av med den som haft det här området före. Så man får reda på vad som har hänt de här senaste dygnet eller sen man var där sist. Och så har man en avlämning med hela skiftlaget. Man får reda på vad man ska göra under dagen och ja, vad det finns för eventuella saker som man ska tänka på just den dagen. Det är ofta så att man går ut och gör en rond i anläggningen. Man går ut och kollar över allting så det ser bra ut. Kommer man upp i kontrollrummet igen och så kanske det blir någon avställning som man får gå ut och göra. Jobbar man mycket enskilt eller är man i ett team? Liksom? Rondningen gör man väl enskilt, men om vi ska göra någon arbetsuppgift så är vi alltid minst två och två. Och du nämnde ju att du nu inte jobbar som processtekniker längre. Hur har din väg sett ut från att du tog examen, du började som processtekniker till den rollen du är idag? Har du varit på Ringhals hela tiden eller har du varit på lite olika ställen?
Ja, jag har varit på Ringhals hela tiden faktiskt. Det är ju en ganska stor arbetsplats. Så det finns ju ganska många olika roller på det här stället. Det är väl 1000 anställda i dagsläget. Jag var väl processoperatör i 4-5 år någonting. Sen så blev jag driftingenjör. Man får ju ganska mycket anläggningskännedom då, när man är processoperatör, i och med att man är så mycket ute i anläggningen och är på allting. Mm. Så att man blir ju ganska attraktiv då för övriga Ringhals också. Mm. Så då blev jag driftingenjör med olika systemansvar för lite olika delar där. Och sen läste jag reaktoroperatörsutbildning när jag var driftingenjör. Det är mycket internutbildningar på Ringhals kan man säga. Särskilt som processoperatör då, det är ju 1,5-2 års internutbildning innan man är fullutbildad som processoperatör efter man har gått den här utbildningen då. Det är ju fantastiskt för alla som är lite studiesugna på den här utbildningen att man kan vidareutbilda sig i det oändliga, nästan låter det som. Ja, man kan säga att det är inte så många som lämnar Ringhals, utan man går vidare inom Ringhals. Ja, alltså vi är lite nyfikna på här och prata lite om din upplevelse av det här yrket som du hade här, som du sa, 4 år ungefär efter att du tog examen. Mm. Minns du, vad var det absolut bästa med att vara processoperatör då, som ni var på Ringhals, men som vi kanske säger processtekniker då, i utbildningstermen? Ja, det var ett väldigt fritt arbete, tyckte jag. Själv. Man fick sina arbetsuppgifter och sen löste man dem helt enkelt. Man hade det förtroendet, man gick ut och löste dem och det räknade operatörerna med att jag gjorde. Och när man hade gjort klart det så ja, man skötte mycket av sitt arbete, eller planerade mycket av sitt arbete själv helt enkelt. Om man är teknikintresserad så är det, ja, det är roligt. Mm. Vad kul, lite så här hands on då, för det känns som att kanske många jobb kan vara att man sitter på ett kontor kanske och styr lite så från avstånd, men att man kanske då som processtekniker är lite mer där det händer, så att säga. Absolut, det kan man ju sakna. Ja. Processjobbet. Ta det en rond. Ja, exakt. Hänga med på eftermiddagsronden. Du gör det, du hakar på där. Ja, det låter bra. Det är väl en chefsjobb att kolla lite, kolla läget. Precis. Men ja, men jag och Mikael har förstått för att arbetsmarknaden för en processtekniker är het. Skulle du, ja, är det någonting du upplevt också att jo, men där finns ett behov av studenter som pluggar den här utbildningen? Absolut. Vi ser väl framför oss om ett par år här att vi kommer behöva rekrytera i storleksordningen 10 processtekniker per år i alla fall. Mm-hmm. Så att jo, hos oss finns det absolut ett behov av processtekniker. Så vi ser ju gärna att fler utbildar sig till processtekniker. Precis. Så shout out till alla studiesugna människor. Jobb finns. Exakt. Det är bara Johan försäkrar. Jajamän. Jag har ett eget segment i podden, har jag här nu, nytt segment. Man tar inte kontakt med mig personligen, utan man går via den vanliga rekryteringsvägen. Okej då. Kanske ska förtydliga det där. Ja, när man inga får, Facebook-meddelanden. När man får liksom kryssa i där. Hur hittar du den här arbetet? Bara, Johan. Inte dumt. Men om vi vänder oss ännu en gång till våra lyssnare här nu då. Och du kanske också kan vända dig lite till dig själv. Varför du tog det här klivet och började studera den här utbildningen. Och varför du tycker att de som lyssnar ska ta det här klivet att bli en processtekniker. Vad är det man liksom, varför tycker du att man ska söka det? Och vad ska man vara intresserad av mer än teknik? Liksom? Man behöver vara intresserad av att jobba i ett team, helt klart. Mm. Som ett skiftlag så är det ett ganska sammansvetsat team. Även om du är ute och gör dina ronder så du spenderar ju väldigt mycket tid med dem i och med att vi jobbar ganska intensivt när vi väl jobbar då. Mm. Vi jobbar ju, vårt skiftschema bygger på att man jobbar 21 pass på 25 dagar ungefär. Och sen är man ledig då rätt många dagar efter det. Okay. Så att, och det är ju en del eftermiddagar och helger och sådär givetvis. I och med att det är dygnet runt övervakning som gäller på ett kärnkraftverk. Mm. Man kan ju inte liksom gå hem på fredag. Nej, vi låta det sköta sig själv. Vi uppskattar att man inte gör det. Nej, stanna där. Tack. Därför blir det ju väldigt mycket av
en sammansvetsad grupp, ett skiftlag. Mm. Kanske mer än på andra arbetsplatser faktiskt. Mm. Så det bör man ju gilla då också, tycker jag. Tänker jag väl även om man vill ha ett jobb där det finns utvecklingsmöjligheter. Mm. Där det till och med finns ganska utstakade utvecklingsmöjligheter med att gå vidare till att bli operatör och sånt efter man har gjort några år som processoperatör. Om man vill det, eller så kan man jobba som processtekniker liksom också. Det är många som gör också, fortsätter jobba som processtekniker. Mm. Just så att de inte vill sitta still. Mm, precis. Tycker de att de vill vara ute och röra på sig. det ska bli ett nytt uttryck för mig. Jag ska bara ta mig en rond här innan jag går in på nästa pluggpaus eller pluggomgång här inför tentan. Kan du gå över och kolla över lite bara? Tills allt är så bra. Jag ska bara gå och kolla lite, gå och pilla lite. Kolla säkringen här hemma. Alltså, vilken influensa får på mig här, Mickan, du hör det. Ja. Jag blir lite nyfiken. Kanske fylla vattenlåset i köket. Och lite vatten där så att inte det torkar ut. Vi är ju fortfarande, vi är ju inte riktigt nöjda med erfarenhet. Alltså vi vill låta lite mer liksom, reflektion från Johan, eller hur Mickan? Vi vill ju veta, hur kommer det sig att du sökte processteknikerutbildningen från första början här 2007? Var det du började studera på campus? Jag hade varit på Ringhals i omgången för min... Jag är ju tredje generationen ringhalsare i min familj då. Aha, it's a family thing. Fattar. Exakt. Ja, exakt. Det var därför... Morfar flyttade ner då för att bygga ringen, eller hjälpa. Han skulle inte bygga det själv givetvis, men han hjälpte till att bygga det. Det tog tre generationer att bygga det. Nej. Ja. Nej, och sen har även min mamma jobbat där hela livet också. Mm. Men hon gick i pension här om året. Nej, så jag hade jobbat med annat. Jag jobbade inom verkstadsindustrin i 5 år. Mm. Och så gjorde jag högskoleprovet. Fick väl rätt bra på det. Jag tänkte att jag ska nog kanske testa och studera lite ändå. Mm. Så då sökte jag runt lite och kollade vad det fanns för utbildningar. Och det var nog, jag pratade med en del folk som hade jobbat, eller som jobbade då på Ringhals. Jag kände ju en hel del personer givetvis som sa att det där är ett riktigt bra jobb. Så då sökte jag till den. Så jag tyckte utbildningen verkade bra och även möjligheten att arbeta då verkade bra. Mm. Precis. Kul att det var så även då. Och att det är den bilden vi har även nu. Att det behövs processtekniker hela tiden. Känns ju så. Absolut. På den tiden så praktiserade jag ju till och med ute på Ringhals då sista några månader när man gick det sista på utbildningen. Mm-hmm. Så att, då fick man ju även gjort sitt litet ansikte ute på verket så att säga. Ja. Och lära känna anläggningen. Mm. Även om det, eller den kanske är så stor som man inte hinner lära känna den på en praktik. Men börja lära känna den i alla fall. Börja lära känna kan man göra. Ja. Ja, men det låter fint, det låter fint. Det kommer, vi hoppas ju på att våra framtida processteknikerstudenter här som börjar till hösten också får, eller de kommer ju få möjlighet att utöva sin utbildning, vad säger man, skarpt, ute på företag. Mm. Jaha, så, sin LIA, ja, precis, lärande i arbete då, som är en praktik på IH. Då. Så nu kanske du får en massa praktikanter. Som vill söka sig till er. Absolut, det ser jag fram emot. Ja, vad härligt. Vi vill ha en liten, vad ska man säga, bra kommentar här från dig nu. Som en sista fråga av den här intervjun, Johan. Har du några tips till en studie, sugen lyssnare? Bara sök. Ja. Testa in i det. Ja. Det är mitt bästa... Utbildning är alltid roligt. Jag älskar ju utbildning själv, så att jag tycker... Man ångrar sällan en utbildning. Eller aldrig kanske till och med. Snyggt. Så att sök. Det är mitt enda råd. Ja, bra. Tusen tack Johan för bra svar, goda skratt och nya insikter och erfarenheter och kunskaper. Precis. Om den här utbildningen och studielivet. Ja, och vi får önska dig en fantastiskt trevlig helg. Ja, detsamma. Solen lyser och det är fredag. Ja. Ha det bra Johan. Ja, det är bra. Hej, hej. Ja, men vi tackar Johan, Mickan. Ja, men det gör vi verkligen. Det är precis som vanligt att vi har fantastiska gäster som berättar för dig och mig hur allting ligger till. Precis. Inklusive, jag har redan glömt vad det heter, vattenlås. Vi fick lära oss mycket bra grejer idag. Ja, men Johan var en citatmaskin. Ja, men verkligen. Det var... Kan ersätta dig med honom.
Nej, men... Nej, jag skojar. Det skulle jag aldrig göra. Irreplaceable over here. Yes. Nej, men jättebra att liksom få lite hands-on info hur en dag ser ut. För att det är ju så. Det är ju alltid svårt att veta nu när man ger sig in på en utbildning. Kommer jag tycka om mitt arbete sen? Vad innebär arbetet? Då är det bra att veta det. Att liksom, vill man få ihop sina 10 000 steg, då ska man vara processtekniker. Man ja, men går precis. Mycket ja. Ronder och sådär. Jag tycker det är ett väldigt bra variation. Liksom. Jag tyckte också det var väldigt intressant att höra liksom, utvecklingsmöjligheterna efter. Liksom, även om man har utbildat sig och liksom, fått en titel som man liksom, arbetar med mycket liksom, nu. Jag tänkte bara, wow. Ja, men det är det jag tycker är så fint med den här utbildningen. Att man även får se utvecklingsmöjligheterna efter examen. Ja. Även om man väljer att studera till ett specifikt arbete, man börjar arbeta med det, så är det ändå skönt att kunna veta att it's not the end. Man kan nej, liksom vidareutbilda sig på Ringhals, som det var i det här fallet. Att mycket internutbildning och att kunna som Johan bli skiftchef och men det är väl fortsätta kanske, utvecklas. Men tror inte du att det är ganska så här, vad ska man säga? Att kanske många, inklusive mig själv, har haft den bilden av utbildning på högskola eller yrkesskola, att man ska vara ganska klar. Ja. Att man känner så här, det jag kan nu, det kommer inte bli mer. Utan nu blir det inte bättre än nu så. Nu blir det inte bättre än så här, nej. Precis. Men det verkar inte stämma alls. Nej, utan precis. Man lär sig både av erfarenhet och av att göra saker. Men också av vidareutbildning i arbetet sen. Och jag tycker att det låter skitspännande. Ja, det låter jätteroligt. Och också spännande att man kan vara på samma arbetsplats i så många år. Mm. Men fortfarande känna att man utvecklas och att man lär känna nya saker på anläggningen fortfarande efter så pass många år. Precis. Det säger ganska mycket om verksamheten. Att ett, att den är stor. Mm. Men också två, att det finns väldigt många olika roller och väldigt många olika spännande vägar att gå. Verkligen. Så att alltså om du som lyssnar kände igen dig på de här egenskaperna eller intressena som Johan föreslog här, kan vara bra att kanske ha. Eller om ni tyckte att han var skön och vill bli kollega med honom, det verkar han ju vara öppen för också. Precis, eller precis handledare på Lian eller vad det nu kan vara. Så se till att söka den här nya utbildningen som vi startar här till hösten. Precis, jag tycker vi ska ta Johans råd väldigt specifikt och hands-on. Det är sök. Precis, tre bokstäver. S-Ö-K, sök. Precis. Härligt. Tack Johan. Tack Johan. Jaha ja. Vad säger du om jag säger 5 fun facts? Behöver vi säga mer? Nej. Nej, jag tycker faktiskt inte det. Man förstår vad det är man ska göra. Och nu är det ju faktiskt dags för avsnitt 10s 5 fun facts. Och du har en riktig god drös. Smällkaramell på G, vet du. Ja, men precis. Berätta lite kort. Precis. Vi kommer ge tips i ert utbildningssökande. För nu är ju ansökningarna öppna. Precis. Och då, utöver att ni faktiskt ska söka, så kommer det här lite tips på vad ni kan göra för att underlätta er sökprocess. Precis. Och det är ju här runt mars-april-tiden som det är sökningsdags. Så det här kommer ju väldigt lägligt. Så jag tycker att micken, rätta till micken, fixa till lurarna, harkla dig och... Nu åker vi. Jajamän. Se över de tillgängliga utbildningarna, men missa inte att gå in och titta mer specifikt på utbildningsplanen med innehållande kurser. Det speglar utbildningen absolut bäst. Våga ställa frågor på till exempel utbildningsmässor eller kontakta utbildningsansvarig om du har några funderingar. Välj utbildning utifrån innehåll, inte utifrån vad den är placerad i för stad. Det är ju trots allt utbildningen som är det viktiga och vem vet, staden kan överraska dig. Besök den skola du vill studera, alltså campus, för att få en känsla av atmosfären, studiemiljön och den allmänna känslan på campus. Följ de olika skolor du är intresserad av på sociala medier. De lägger ständigt ut nytt information som du kan ta del av. Och framförallt så bör ni ju alla följa Campus Varberg. Jaha, hur kändes det där då? Ja, men jag tyckte det kändes fantastiskt.
I vanlig ordning. Ja. Men jag är faktiskt väldigt taggad på att dra igång vår nästa gäst. För ja. Att vi ska ju få ett helt nytt perspektiv. Vi är inne på avsnitt 10. Vi har fått många olika perspektiv i våra olika intervjuer. Men nu ska vi få ett helt nytt perspektiv. Mm. Och det är att vi ska få campusperspektiv på en utbildning. Just vilket jag det. Tycker ska bli intressant. Ja, men jag med. Och vi ska ju få Per som gäst. Och Per är ju utvecklingsledare här på Campus Varberg, så ska se om han har något att säga till om med just utvecklingen. Ja, precis. Han har varit med och tagit fram den här utbildningen och varit med från start. Så det ska bli väldigt spännande att veta hur den här processen ser ut och hur det går till när en helt ny utbildning kommer igång. Du, jag tycker att vi släpper in Per, för han ska faktiskt träffa oss här i rummet. Det tycker jag också. Vi är ju väldigt glada och tacksamma, för vi har ju faktiskt fått besök i poddstudion. Ja, ännu en gång. Ja, alltid det. Lika skoj. Välkommen Per! Tack så jättemycket. Kul att ha dig här. Hur är det med dig en fredag som denna? Det är fint, solen skiner och vi är ju här vid nära havet och på vårt fina Campus Varberg. Så det känns bara toppen. Nu kände jag att han snodde din line här nu. Fantastiskt. Micka brukar alltid prata om att det är fint väder när vi poddar. Det är havet. Det här börjar det är kanske därför jag sa så. Att jag lyssnar på det. Det var en bra line. Bra det stämmer inledning. Ju så man kan ju inte säga så mycket annat. Nej, men precis. Nej. Hur känns det att podda då? Har du gjort det här förr? Nej, det är första gången. Absolut första gången. Så det känns spännande och kul. En poddebut med andra ord. Ja, precis. Fina grejer. Det var ju inte så länge sedan du och jag satt i samma skor, som man säger. Precis. Exakt. Och var helt nya. Ja. Kommer du ihåg den tiden? Ja, fina tider. Men du Per är ju med oss här i podden. För att du är ju utvecklingsledare här på Campus Varberg, eller hur? Absolut, stämmer bra. Absolut, hur länge har du varit det? Jag har jobbat här på campus i 2 år. Så jag känner mig fortfarande ganska nöjd. Härligt. Har dessutom varit 2 pandemiår, så att det kanske är många du inte känner igen. Ja, precis. Det har varit mycket Teams och Zoom och sådär. Men nu så ses vi mer. Ja, härligt. Fina tider. Men vi har ju pratat här i tidigare podden om att Campus Varberg kommer erbjuda en ny yrkeshögskoleutbildning. En helt ny utbildning. Alltså det blir ju inte bättre. Nej. Nej. Det är bra grejer i julafton. Processtekniker. Visst är det så? Ja. Och vi är ju lite nyfikna nu på det här. När det kommer en ny utbildning, hur får ni liksom veta? Eller varför när vet man om att nu behöver vi starta en ny utbildning? Ja, det är ju en lång process faktiskt. Och det är det som gör detta jobbigt kul. Att vara med i den här processen från idé till färdig produkt. Och sen till slut när de studerande står och tar examen. Så det börjar väl egentligen med att vi får, alltså ibland blir vi kontaktade av företag eller personer som har svårt att rekrytera inom vissa områden. Och sen vi läser analyser, statistik, vi pratar med branscher och så. Så vi lägger som ett slags pussel och ser vad finns det ett glapp ute i vårt arbetsliv där det behövs kompetens. Sen när vi har känner att vi har något spår, sådär, något yrke eller område som företag eller organisationer säger att man behöver rekrytera in, och så gör vi marknadsundersökningar. Vi pratar helt enkelt med några stycken företag, kanske upp till 10-15, och ser om vår idé stämmer eller så. Och sen när vi ser att det finns ett behov så bestämmer vi. Nu gör vi ett större försök liksom och verkligen tar fram en utbildning. Spännande. Det låter ju väldigt lite så här detektivarbete. Ja, det kan man säga. Det är lite detektivarbete. Du kanske är detektiv undercover. Nej. Liksom, nej. Fast du säger inte det till oss. Ja. Det. Återigen, du tittar på för mycket serier. Jag vet det. Förlåt Per. Nej, men, eller så, att det är mycket som du säger, luska fram, dra slutsatser. Hitta argument då. Ja, precis. Och prata runt med personen från branscherna. Mm. Ungefär hur lång tid tar den här processen? Alltså jag jobbar ju med en kollega som heter Elin Rehn. Och såklart alla andra kollegor på Campus Varberg och yrkeshögskolan. Men alltså det här researcharbetet det tar väl ungefär ett halvår. Typ av hösten jobbar vi med det. Mm. Och
luska lite. Och sen under våren, typ nu då, så jobbar vi intensivt med att ansöka de här utbildningarna. Eller göra det här riktiga arbetet med vilka utbildningar vi vill ha framöver. Så. Mm. Men sen, det är väl hård konkurrens och få utbildningarna. För när vi har gjort en sån här, det kallas ansökan, så gör vi den till Myndigheten för yrkeshögskolan. Det är väldigt hård konkurrens, för det finns ju väldigt många andra yrkeshögskolor i Sverige. Företag eller kommuner eller organisationer som driver yrkeshögskolan. Så det kommer in 1500 ansökningar om olika IH-utbildningar. Oj! Om året. Om året? Ja, och typ, jag tror det är runt 400-500 som blir beviljade. Så det är bara en tredjedel av ansökningar som blir beviljade. Så därför måste vi göra ett jättebra jobb för att få utbildningarna hit till Campus Varberg. Måste man då också motivera kring varför utbildningen ska läggas just i Varberg? Eller är det mer beroende på skola, eller är det beroende på vilka företag som finns här? Exakt, nej, men det är olika parametrar där. Vi måste ju visa på ett jättestort anställningsbehov av yrkesrollerna. Och vi måste också beskriva vad det är som driver efterfrågan av de yrkena eller kompetenserna. Men sen är vi också konkurrens, som jag sa. Andra yrkeshögskolor. Som i Göteborg finns det jättemånga yrkeshögskolor. Mm. Och runt om. Så vi behöver också kolla var det finns utbildningar i området. Och nu är det ju, alltså, distans kan man köra. Mm. Så det är ju också konkurrens inom det. Så det är väldigt många parametrar att hålla i luften. Men varför kan inte alla de här 1500 ansökningarna få utbildningen, tror du? Eller vet du? Ja, men dels så är ju inte, alltså det finns ju en viss summa pengar som myndigheten har att fördela, statsbidrag som vi får då för att kunna arrangera utbildningarna. Men sen behöver vi ju, som jag sa, visa på att om man går de här utbildningarna, så ska det ju finnas stora möjligheter att få jobb efter utbildningarna. Mm. Och det kollar ju också myndigheten på då, att man verkligen, det verkligen blir så vi inte lurar de studerande. Nej, så det är ju en garanti att få jobb bara för att man kommer in på en yrkeshögskola. Men det är ju väldigt stora chanser att få jobb efteråt om man sköter sin praktik och sådär. Precis, alltså alla vi har intervjuat som har läst yrkeshögskola säger ju det, att nästan alla i klassen får jobb liksom, även innan examen. Blir man lite avundsjuk på. Men. Ja, vi som pluggar i högskola, ja, precis. Precis. Men jag har någon siffra i bakhuvudet sedan något år tillbaka, kanske inte helt aktuell, men 95% har jag i bakhuvudet får jobb direkt efter examen på en IH-utbildning. Oavsett om det är kanske lite mindre, så är det en väldigt stor andel som får arbete. Verkligen. Så det är ju därför vi behöver göra det här jobbet och noga kolla upp och sådär. Så det verkar som att det funkar. Snyggt. Vad är din roll i uppstarten av utbildningen, och jag tänker specifikt då just den här processteknikerutbildningen? Nej, men min roll är just det vi har pratat om, och prata med branscherna och komma fram till att vi ska starta olika utbildningar, och sen göra detta jobbet för att ta fram utbildningar. Mm. Så efter att vi har bestämt att vi ska försöka få igång en utbildning och göra en ansökan till myndigheten, så behöver vi exempelvis sätta ihop hur utbildningen ska se ut. Vad ska vi ha för kurser? Vilka företag ska vara kopplade till utbildningen? Så vi pratar med upp till 25 företag som står bakom vår idé att starta utbildningen. Och vi behöver en processgrupp med några av de här företagen, kanske 5-6-7 stycken, som hjälper oss med att ta fram kurserna, innehållet. Så att utbildningen verkligen blir bra, och att de som studerar utbildningen verkligen gör det jobbet som är tänkt sen när de får jobb. Mm. Är det i den här gruppen man får fram lärarna då också, eller hur får man tag i dem? Både och kan man säga. För lärarna som vi har på våra utbildningar, de är ju från branschen oftast, eller nästan alltid. Man har nära koppling till branschen och yrket. Och det kan också vara före detta elever. Alltså som har gått här och sen kanske de jobbar på några år och sådär. Sen kommer de tillbaka och är utbildade. Det är en väldigt bra väg att gå. Det har vi ju hört om också i podden.
Och ja, det verkar finnas Johanna en... från medicinsekreterare. Precis. Gjorde ju exakt så. Precis. Och hon var ju verkligen, det känns som att det kommer in väldigt mycket energi i de här yrkeshögskoleutbildningarna. Vi hör mycket om att man upplever ett väldigt stort engagemang för att föreläsa. För att man föreläser om någonting som man är genuint liksom intresserad av och till och med är verksam inom. Vilket är en väldigt smart idé, tycker vi. Eller hur, Mikael? Precis. Nästan alla av de vi har intervjuat hyllar ju lärarna just på YH-utbildningarna för att det är passion. De vet ju vad de pratar om eftersom de faktiskt jobbar med det. Det får man väl hoppas att alla lärare vet vad de pratar om. Men det blir liksom extra påtagligt att de jobbar med det i verkligheten och inte bara forskar om det till exempel som det är på högskolan. Ja, men precis, det finns nog verkligen fördelar och nackdelar med båda typer av lärare på de här yrkesskola eller högskola. Men jag blir lite nyfiken på det här med, som du pratade om, att ni tar fram vad kurserna ska gå ut på och sådär. Hur ser det ut? Liksom, är det från ruta ett då? Att så här, blankt papper, vad ska ingå i den här kursen? Eller vad bidrar den här myndigheten med som ni ansöker till? Alltså, det kan vara lite olika. Just den här processteknikutbildningen som vi pratade om här idag, det fanns en högskoleutbildning för en 6 år sedan här väl, här på campus, som försvann. Men det var fortfarande ett jättestort behov av processtekniker. Så nu när vi tog fram den här nya utbildningen som nu är en yrkeshögskoleutbildning så kollade vi lite på innehållet så som det var då. Och sen har det gjorts om lite grann efter. Alltså det var ju på 7 år i teknikbranschen. Det har ju hänt hur mycket som helst. Ja, så nu är den up to date och bra. Kan man tänka sig att kanske en ledningsgrupp har varit med och filat lite på så att den är up to date? Ja, nu när vi har fått beviljat utbildningen och kunnat starta den så kommer ju en ledningsgrupp att börja jobba. Så innan kallar vi en processgrupp. Alltså innan utbildningen beviljas så kallar vi att vi har en processgrupp. Och det är den som jobbar med innehållet och sådär. Men sen har vi ju ledningsgrupper till alla utbildningar och där det är ju som ett levande dokument, innehållet. Det ändras hela tiden. Ledningsgruppen som gör det. Tillsammans med de studerande i utvärdering av kurser och så. Ja, och det har vi också hört om. Och det är ju, jag tycker det känns som ett så kreativt sätt att jobba. Och som vi också har pratat om, att tanken av att en utbildning är, det är ju väldigt logiskt egentligen. Att det är klart att en utbildning måste vara dynamisk för att samhället förändras. Liksom, man kan inte titta i böcker från 100 år sedan kanske är fel. 79 kanske är bättre. För att världen ser inte ut så. Jag gillar den tanken i alla fall. På att utbildning är någonting som liksom har ett förhållande till nutiden. Precis. Bra jobbat, yrkeshögskolor. Vad kan man anta att man kan jobba i för typ av branscher då? Efter examen på processteknikerutbildningen. Ja, men det är ju flera branscher. Det är en strålande arbetsmarknad. Så de företagen som vi hade bakom oss, de kommer ju presentera 200 lediga jobb. Oj. På några års sikt framåt. Aha. Så det finns väldigt stora möjligheter för arbete. Och branscher, det är ju tillverkningsindustrin. Sen har vi har flera raffinaderier som, då tänker man olja kanske, men de vill ju gärna ställa om sin tillverkning till fossilfritt. Så går man den utbildningen då så kommer man ju kunna vara med och hjälpa till i den utvecklingen, så det låter ju väldigt spännande. Ja, det är ju väldigt aktuellt. Sen har vi ju alltså energiverk, värmeverk som jobbar med kanske fjärrvärme och sådär. Om vi inte ska frysa på vintern. Det är bra. Så hoppas vi att de här personerna som studerar här får hjälpa till så det inte blir iskallt i våra hus. Men det här är ett smörgåsbord alltså. Ja, men precis. Och vi gillar ju det här när vi får lite konkreta så förståelse för vad man kan bidra med. Som vi pratade med någon VVS-ingenjör om, att rummet vi sitter i nu, här är det bra luft och det är bra temperatur, och processtekniker ser till så att vi inte fryser på vintern. Det är bra, Per, då förstår alla vad det är vi pratar om egentligen. Men behöver man liksom några förkunskaper för att kunna genomföra den här utbildningen? Vi vet ju om att det ser lite annorlunda ut med yrkeshögskoleutbildning kontra högskoleutbildning. Men om vi pratar liksom specifikt om
processteknikerutbildningen? Ja, alltså alla alla yrkeshögskoleutbildningar har ju, alltså man måste gå till gymnasiet och ha gymnasiekompetens i grunden. Och processteknikerutbildning så ska man också ha läst matte 2, vilket man gör på de flesta gymnasieutbildningar, vad jag vet. Eller att man har läst e-lära. Så det är antingen matte 2 eller e-lära plus gymnasiekompetens. Då har man behörighet. Ja. Så man kan hoppa på en, liksom, även om man inte har någon direkt erfarenhet av att ha jobbat på ett värmeverk eller liknande. Man kan läsa utbildningen ändå. Absolut. Ja. Men det kanske är att man är lite sådär nyfiken på teknik och vad ska man ha tekniken till och så. Just det. Så då är detta klockren utbildning. Ja, men perfekt. Så till alla teknikälskare där ute. Sök. Sök den här utbildningen för tusan. Ja, men precis. Och vi har ju berättat, eller vi har ju pratat mycket om att näringslivet är med i själva framtagningen av utbildningen. Hur ser samarbetet ut framgent efter att man har fått klartecken att utbildningen är godkänd, ansökningarna kan börja? Ja, alltså om näringsliv och arbetsliv är med innan utbildningen mycket, så är de ju med nästan ännu mer sen när väl utbildningen är igång. Då. Som vi är inne på, så är det ju ledningsgruppen. Där är ju väldigt många företag och organisationer med. Men de studerande är ju på sin långa praktik, LIA:n. Och där är ju väldigt mycket, där får man ju väldigt mycket kontakt med arbetslivet. Så här är ju planerat 2 långa praktikperioder. Just det. LIA-perioder i den här utbildningen. Sen kommer personer att föreläsa. Presentera sin bransch och sitt företag. Det är väl typ det. Ja, det är väl typ det. Och nog är väl det. Det låter verkligen ju helt fantastiskt. Ja. Och finns det någon, liksom, nu när det är en ny utbildning, finns det liksom, krävs det extra stödhjul nu från arbetslivet i början av en utbildning? Just det här med att den är ny. Ja, lite grann. Alltså, det är ju alltid lite tid att jobba in en utbildning. Det ska bli känd. Alltså, man, vissa utbildningar vet man, men den finns ju där och den har alltid funnits där. Och så. Men här är ju en ny utbildning. Så jag tänker att det kräver lite mer engagemang och sådär i början här nu då. När allt är nytt och vi ska hitta utbildare och komma igång med ledningsgrupp och sådär. Så det är väl en liten process. Brukar intresset vara stort att vilja vara en del av en utbildning som till exempel föreläsare från personer i branschen? Ja, det är jättestort. Och när jag pratar med alla företagen här då, så är de ju jätteintresserade och väldigt på för att vi ska komma igång med den här utbildningen. Så de kan anställa de som tar examen? Ja, precis. Ja. Exakt. Så de gillar verkligen, verkligen det här, den här utbildningen och initiativet att vi har den här utbildningen här. Det är ju, på något sätt vore det ju ganska schysst om de här som sitter i ledningsgruppen har någon typ av förtur på de här studenterna som tar examen sen. Nej, men det är ju så. Alltså, eftersom det är så många företag som river efter de här studerande, så är det ju viktigt att de tar sig tid. Och man får ju ha lite framförhållning och planering. De här kommer ju inte, det står ju liksom ingen färdigutbildad imorgon typ, utan... Nej. Nu när vi satt igång den här processen så tar det ju en 4 år faktiskt tills de som har studerat är klara, kan man säga. Det tar ju 1,5 år tills att utbildningen blir beviljad och kan starta. Sen ska de ju plugga där i 2 år och så. Så det tar ju lite tid. Så man får ha tålamod och tänka långsiktigt. Just som det. Som i branschen då. Så engagemang och is i magen är 2 bra egenskaper i sådana här process. Och tänka långsiktigt. Ja, och tänka långsiktigt. Stort tack Per för att du ville vara med och prata om Campus Varbergs nya utbildning, processtekniker. Precis. Som börjat hösten. Ja, och som sagt, gillar ni teknik, gillar ni att ni får jobb innan examen, då är det här utbildningen för er alltså. Säger du, vad säger du om det Per? Ja, men det låter perfekt. Det låter perfekt. Vilken fredag. Ja, men precis. Och solen skiner. Ja, den börjar titta fram nu faktiskt. Ja, det låter härligt det. Tack för att du tog dig tiden. Tack så mycket. Tusen tack. Tack.
Ja, men alltså jag blir alltid så full av energi. Alltså vi gillar ju att ha gäster, vi gillar att ringa våra gäster. Men det är något extra att ha gästerna hos sig. Absolut. Ja, det blir en helt ny energi och dynamik. Absolut, och vi gillar ju båda. Det är verkligen två olika saker. Att prata med någon via telefon och att prata med någon i rummet. Men jag tycker båda funkar lika bra. Ja, men precis. Men sen jag tyckte det var väldigt intressant. För jag sa innan intervju med Per att det skulle bli spännande att få veta hur processen ser ut. Och jag blev ju positivt överraskad liksom i hur mycket tanke som det ligger bakom att starta en utbildning. Att det är en så pass lång startsträcka, att man har så himla mycket. Ja, men som du sa, man ska lägga pussel i detektivarbete och allt exakt, sånt. Liksom. Att det är mycket eftertanke bakom varenda del i utbildningen, och det är väldigt coolt. Det ligger så mycket kreativitet, verkar det som, i framtagandet. Att det är inte bara... Det är inte bara att anmäla sitt intresse som campus eller som högskola att vilja vara värd, eller vad man ska säga, för en utbildning, utan det krävs att man kan ha argument för varför just den här utbildningen ska vara här, och att det finns faktiskt jobb att få efter examen. För att det är ju någonting som campus står för ju. Mm. Det här med att vi hela tiden pratar om efterfrågade utbildningar, och det var skönt att få ytterligare ett sätt som campus jobbar på att just försäkra detta. Det var så många fler liksom nivåer som jag inte visste om eller trodde fanns. Vet du vad? Nu infann sig en känsla av vemod. Ja, det här är ju faktiskt vårt sista liksom utbildningsspecifika avsnitt för den här tiden. Just det. Vi kan ju inte riktigt sia om framtiden. Vi kanske kommer tillbaka och pratar om ännu fler utbildningar, men för den här liksom säsongen eller perioden så är det här vårt sista. Men! Det är ett stort men! Men! Vi har ett extra bonusavsnitt planerat till er som kommer redan den här veckan. Vi har nämligen ett bonusavsnitt som kommer på fredag redan. Ja! Och då kommer vi prata lite mer om campus, liksom mervärde. Vad man får mer på campus utöver sin utbildning helt enkelt. Ja, bra summerat. Ja. Jag ser fram emot det. Ja, det är ett kanonavsnitt. Ja, ja, det tycker vi. Precis, men så jag tycker helt enkelt att ni som vill veta mer om utbildningarna, ni går så i vanlig ordning in på campus.varberg.se. Läser mer om dem, kanske just processtekniker, sök den. Ja. Eller så finner ni intresse för någon annan och sök dem. Ja. Tänk om man söker process, klart man ska. Ja, ja, gud ja. Söka processteknikerutbildningen. Kan du förstå att man kommer vara första kullen ut då? Exakt, det är lite häftigt att vilken man liksom är... Vilken känsla! I was first, no! Precis. Ja. Varför inte? Det är bara plus det, ett mervärde i sig. Ja, men exakt. Så att gå in och sök, och sen kommer vi finansiera lurar redan om 2 dagar. Ja, men precis. Och jag försöker nästan säga hejdå nu, men det är ju inte rätt. Nej, det är inte hejdå. Jag får återseende. Jag får skärpa mig. Vi ses ju på fredag. Ja, det gör vi. Ja, det gör vi. Alltså, tusen tack Mikaela, och tusen tack Johan och Per. Och tusen tack ni som har lyssnat för det här avsnittet. Precis. Jag vill även så här nu passa på att tacka vårt team. För även om det är du och jag som sitter bakom mickarna, så är vi ju team bakom den här podden. Ja. Och jag vill tacka vårt team till att de är fantastiska på att hitta väldigt bra gäster för podden. Verkligen. Så en liten shoutout till teamet här på campus. Team Campuspodden Varberg. Ja, så precis. Är det. Ja. Hörrni, ta hand om er. Så hörs vi igen redan på fredag med ett bonusavsnitt. Ja! Hej då! Hej då!